Nämligen hockey. Så här ser det ut i Stockholms Colosseum, magnifika Globen, när TV4 bjuder på stort hockeyfyrverkeri. Välkomna ska ni vara, för nu ska Nord möta Syd och så ska vi för en gång skull ta reda på var någonstans i Sverige man är bäst på att spela hockey. Välkommen hit också Anders Hedberg, General Manager i Tre Kronor. Tack så mycket. Först ska vi däremot lämna över till studion i Stockholm för dagens stora sportnyhet. Här är Peppe Eng. Ja, tack så mycket. Det handlar ju alltså om tennistriumfen, den svenska borta i Australien. Thomas Johansson vann sin första Grand Slam-titel i morse när han besegrade ryssen Marat Safin med 3-1 i set. Och tänk att detta händer 10 år efter Stefan Edbergs senaste triumf. Förlust i det första setet, 6-4 i det andra, och den här bollen är ju kanon. Och Johansson framhejad av svenska fans på läktarna, det är gott om sådana. Här är matchbollen. Vi är alltså inne i tiebreak nu i det fjärde setet, 6-4. Och det här är en mycket, mycket märklig boll, ska vi säga, bland många. Titta här på Johansson som går fram på nät och så en hög lob från Safin som de flesta tror är inne. Men bollen döms ut. Magnus Tideman och Gisela, flickvännen, och svenskar i massor alltså hyllar Thomas Johansson som blir den femte svensken att vinna en Grand Slam i singel. Han sällar sig till sällskapet Sven Davidsson, Björn Borg, Mats Wilander och Stefan Edberg. Vilken start på det svenska tennisåret. Det går aldrig att räkna ut svensk tennis. Den saken är klar. Mer om det här självklart i övriga sändningar, inte minst senare ikväll. Nu tillbaka till Globen och herrarna där borta. Tack så mycket för det. Det var lite individuell idrott, men nu gäller det lagidrott, Anders. Mycket roligare. Nord mot Syd, vem vinner? Resultatet tror jag inte alls speciellt viktigt. Möjligtvis sista 10 minuterna från spelarnas sida. Det här är en uppvisning att låta spelarna komma närmare publik, både TV och här på Globen. Det är på något sätt som en ishockeyns nationaldag har det här blivit, All-Star-dagen. Ja. Det är fullt med jippon, man får testa på att skjuta hårt, man får träffa aktiva hockeyspelare. Kul för barnen, ungdomarna. Ja. Åtminstone om du bor i Stockholm. Man önskar ju att fler skulle få möjlighet, man kan göra det på fler ställen. Det som du säger, här kan man introducera hockeyns underbara värld och den mystik som finns runt omkring hockeyn närmare. Mm. Men det är alltså match också. Vi ska ta och titta på hur det såg ut när Nord mötte Syd för ett år sedan. Sen. Jag tror att det är så att det står 1-1 i inbördes möten mellan Nord och Syd. Micke Renberg, han hade man gärna sett här. Men du får se honom i OS. Vi får se honom i OS. Han hade gärna fått med ikväll också, eller idag. Ja. Det finns andra stjärnor. Den yngsta OS-resenären finns på isen här idag. Han heter Henrik Zetterberg. Den yngsta och kanske mest ödmjuka av de som är uttagna till OS. Nej, vi tycker det bara är roligt. Jag menar, det är jättekul att han har kommit med OS. Det känns nästan som han har kommit med själv när han kom med. Det var verkligen spänt faktiskt, men jag var nästan säker att han skulle komma med, för det är en fruktansvärd hockeyspelare. Allt fokus på Zäta, det är så det har sett ut i Timrå de senaste 2-3 säsongerna.
Det har gått så långt att lagkamraterna kallar alla tv-team som kommer till isladan för Z-TV. Men huvudpersonen själv tar lätt på psykningarna. Det är mycket kärlek bakom också det. Så det. Men det är klart man blir nedtagen på jorden när man kommer hem hit. Det verkar som att de stöttar otroligt mycket och är stolta över att de är i OS. Hur känner du det själv också? Ja, jag tror nog tycker det är kul att jag är med. Och det, jag känner inte jag stöd. Enda lilla orosmålet på OS-himlen är att Zäta ska få nöta bänk lite väl mycket i Salt Lake City. Får han spela då är det bara positivt, för då har han ett högre tempo när han kommer, och får han inte spela då måste han ju träna där borta. Så att, jag tycker att det är bara positivt. Och på typiskt ödmjukt Zäta-vis så tror han själv att det blir högst ett par byten per match med de stora grabbarna. Ja, det är nog hemskt stor risk kanske. För det är oerhört bra spelare som är med och man får vara glad den istid man får. Tar Sverige OS-guld? Hoppas det. Med Zäta i första linjen. Ja, det tror jag inte. När inslaget gick här stod Anders Hedberg och slickade sig om munnen åt sin yngsta guldklimp. Du tycker att hockeyns Zäta heter en fotbollens Zäta, alltså Zlatan? Absolut. Längre kommen. Samma finesser, personlighet, uttryck, ödmjukhet. Betydligt mer ödmjukhet än fotbollens Zäta. Vad förväntar du dig av Zetterberg i OS? Antagligen mer än Zäta själv här uttryckte. Han är absolut en viktig ingrediens i vårt spel och vårt lag. Han ska inte alls behöva sitta på bänken. Han ska riktigt vara med och röra om i grytan. Låter härligt. All-Star nedsläpp klockan 2 alltså. Vi ska ladda upp med lite musik nu. Han är i final i Melodifestivalen. Han är så långt ifrån hockey man kan komma. Han är DJ Mendes. Och hitta rätt signal här när som helst kommer. Den heter Blanka. Blanka, Blanka, day and night you drive me crazy. Always willing, always waiting. Ooh, you make me fall again. Blanka! Quanto tiempo te stavo siguiendo. Blanca entiende, ya estoy cansado. Porque por ti siempre me estoy moviendo. En la calle como loco siempre corro por ti, buscando la manera pa' que llegues a mí. Me hacía respirar como lo conseguí, y por olvidarte no encuentro ni un recipe, recipe. Blanca, Blanca, day and night you drive me crazy. Always willing, always waiting, ooh you make me fall again. Blanca, Blanca, day and night you drive me crazy. Always willing, always waiting, ooh you make me fall again. No puedo controlar lo que siento. Quiero sentir de cerca tu pureza. Si te digo lo contrario, entonces miento. Mis amigos me advirtieron, pero yo no escuché. El daño que me harías, pero yo lo ignoré. Muchas noches sin dormir, pero ya la encontré. La solución, ya la estoy de vuelta a mis pies. Blanca, Blanca, day and night you drive me crazy. Always willing, always waiting. Oh, you make me whole.
Mendes direkt ifrån Globen med låten Blanca. Ja, ni har alltså redan fått träffa stjärnan i lag Nord, Henrik Zetterberg. Nu ska ni få träffa hans dito i lag Syd, Ulf Söderström, Färjestad. Genom alla år så har du gjort lite poäng och sådär. Och det är väl en roll som jag haft i de flesta lag jag spelar i. Och det, tydligen så har jag den rollen i Färjestad också. Varför har du lyckats bättre i år då? Ja, det är svårt att säga, men jag spelar ju med underbara personer, så det, jag får tacka mycket dem. Så du menar att vem som helst skulle kunna ha lett poängligan? Nej, det vet jag inte, men jag har mycket av dem att tacka för. Han är väldigt duktig spelare och han är väl en liten tänkare. Utveckla. Nej, han är ju, han tänker nog en och två, tre gånger innan det händer någonting. Man kan bli väldigt stressad på honom, men han är otroligt duktig på isen. Jag är nog ganska lugn. Det tar lite lång tid på mig. Gör du det? Ja. Stress är inget för dig? Nej, det kan andra hålla på med, tycker jag. Det är bättre att vara lugn och ta timmarna och sekunderna som de kommer. Han har inte bråttom bredvid? Nej, framförallt inte till samlingar då, när vi har någon tid att passa. Då är han lite halvseg. På isen kan du titta utvisningstabellen om du vill. Så jag är väl inte lika lugn där. Vad händer då? Nej, jag vet inte. Det Dr. Ekel och minst det här kanske. Landslaget, Tre Kronor. Vad har du för tankar och mål? Nej, det är underbart att få dra på sig blått och gult. Och det, jag har fått gjort det 6 gånger i år och tyckte det varit jätteskoj. Det skulle vara roligt att få göra det flera gånger också. OS, det hade du aldrig i tankarna? Jo, och titta på tv. VM då? Nej, det är klart det finns lite i bakhuset, men det, jag skulle vara jätteglad om jag kom hem. Inte alls besviken om jag inte kommer. Hur pass viktigt är det att ha den där titeln som poängkung? Den är värt 0 om vi inte vinner som guld. 16 mål, 29 assist för Ulf Söderström, därmed en elitseriens poängkung. Anders, tillbaka till All-Star. Det finns en första halva av All-Star. Vi skulle kunna kalla den Skills Competition. Förklara, vad är det för något? Det är en uppvisning av olika element av hockeyn. Och förhoppningsvis kan man då förklara hur svårt eller hur lätt det här i spelet är. Det är ett otroligt komplext spel som man sätter ihop i olika bitar. Och skillsen är en del av den skickligheten. Och det gäller att vara snabb och det gäller att kunna skjuta skarpt? Det gäller att tänka rätt, spelsinne, gäller att åka fort och det finns kamp i momenten också och naturligtvis teknik. Här är första delen av Skills Competition. Första delen, ja, som inleds med en stafett runt teknikslinga, och du kan väl förklara lite Challa medan vi ser laguppställningen. Ja, jag var ju föråkare här och det är många av momenten på Skills Competition, det är det handlar om att spela ishockey. Och vad det gäller det här momentet då, så var det slalomåkningen där man åker hela vägen över banan, hämtar upp pucken på andra sidan. Sen blir det, om vi skulle ta skidtermer, specialslalom för att sedermera övergå till storslalom. Och sen på slutet då så var det två vida svängar och hela tiden ska man då med sig pucken och samtidigt åka skridskor så fort som möjligt. Först ut då, Henrik Zetterberg för lag Nord i vit tröja mot Mika Hanula. Jajamensan, två snabba killar och två tekniska killar där. Zetterberg faktiskt inledningsvis, som ni säger, tappar pucken i vändningen. Och redan där kom hans lag Nord på efterkälken. Mika Hanula tog en klar ledning och det var svårt för lag Nord att ta tillbaka det här sen. Det är individuell tävling, snabbast i heatet. Samtidigt så var det också en stafett där totalsegrarna erhöll en poäng. Jörgen Jönsson, det här borde passa honom. Ja, Jörgen är en komplett hockeyspelare. Han är både duktig skridskåkare och tekniker och taktiker. Han åkte mot Niklas Anger som tog med sig en del av de här pylonerna som var uppsatta. Två duktiga hockeyspelare som jag tror att Jörgen höll lite mer på säkerhet faktiskt med tanke på den ledningen de hade. Ja, det var i stort sett avgjort. Johan Davidsson kan defilera hem. Ja, han eldade på vad som gick i rakstegsordningen för att vara på den säkra sidan när det då gällde specialslalomen och storslalomen. Peter Larsson för lag Nord. Långt efter. Ja, jag tror att Peter kände att de var chanslösa, så att han
han körde väl var det som gick, men det räckte inte till, utan det var alltså lag Syd som tog hem den här etappsegen. Dessutom så satte Jörgen Jönsson banrekord då faktiskt med, ja, 21.63. Trots att det såg ut som att han tog det lite försiktigt, så var ändå Jörgen snabbast. Hastighetsåkning nästa gren, ett varv. Ja, Hockens Formel 1 som vi kallar det. Här gäller det alltså att ösa på så mycket det bara går. Mellantiderna där visar att det är stenhårt mellan Burström och Niklas Andersström. Det skilde 500 delar bara. Och det var jämnt in i mål också, men norrlänningar är av sed, duktiga skridskåkare. Och det var Anders Burström. Anders Burström är vass. Ja. Thomas Johansson för AIK mot Jan-Axel Alavara. Ja, Alavara som norrlänning som spelar i lag Syd, i Frölunda då. Där höll jag trodde att Alavara skulle vara snabbast, men döm av min förvåning när det visade sig att det var faktiskt Thomas Johansson. Ja, det måste man väl kalla en skräll faktiskt. Ja, Thomas ser inte så snabb ut, men han är faktiskt en duktig skridskåkare, men det var stenhårt i mål. Två segrar för lag Nord och så Stockholms derby och avslutar med Mikael Johansson för AIK mot Nils Ekman, Djurgården. Ja, och Micke Johansson blinkade lite till oss och sa att jag tar det här. Och Nils Ekman stod där borta, helt tänd på tårna. Fick en bra start, kom in i en bra vinkel runt målburarna. Det gäller att hålla ut så att man inte tappar fart och tar för tvära svängar. Det är en del av tekniken i den här åkningen, att bibehålla farten så mycket det går ur svängarna. Och det lyckades faktiskt Nils bäst. Jajamensan, 15.39 och för det blev han också snabbast. Exakt samma tid faktiskt när man slår ihop de tre tiderna, men eftersom Ekman var snabbast så tar man både lagpoäng och så då Ekman en poäng. Så 4-0 till lag Syd. Tredje grenen skott, hastighet, vi ska se Ekman ta emot snabbhetspriset där också. Skotthastighet, Rickard Lindner, vad vet du om hans skott? Ja, jag har ju sett honom i Modo och han kom in sent i laget, men han har gjort väldigt många mål och han har ett väldigt bra skott. Och han skjuter väldigt gärna dessutom. 150 km i timmen där, det var hans snabbaste. Barry Richter svarade upp, kan man säga. Linköpings spelaren här som kom sent in, de hade problem att komma hit idag, det var snö och väder på vägen hit, men det hade inte berört honom. Han drömde till med 151 km i timmen, han var fokuserad på uppgiften. Kim Ståhl laddade länge och väl. Ja, Kim värmde upp axlarna. Han kanske hade fuskat lite med uppvärmningen före vi körde igång och grabbarna kom på isen. Men han tog fart, det rämde till och fick på en bra bössa. 147 km i timmen, ganska okej. Ja. Stefan Pettersson, Linköping. Ja, han kom in sent han också. Ja, han var med i den där bilen som kom sent från Linköping, men ändå var här i tid och körde. Han behövde lite extra uppvärmning på isen. Vad är det som gäller här? Varför skjuter vissa så extremt hårt? Ja, visst är det så att muskler spelar in, hur mycket muskelkraft spelarna har. Men sen gäller det också att hitta en timing med klubban, att man har rätt klubba, rätt styrhet i klubban. Det gäller att hitta rätt timing när man träffar pucken, att man inte träffar mycket, för mycket is innan eller att man träffar direkt på pucken. Då får man ett sämre skott. Ja, perfekt, strax innan pucken ska man träffa isen, då blir det som allra bäst. Och vi fick ju faktiskt se prov på båda i sista omgången. Tommy Sjödin, veteranen, har en ordentlig bössa. Ja, Tommy är en erkänt skicklig skytt. Inte bara att han skjuter hårt, utan han är även duktig på att placera puckarna. Och det handlar ju faktiskt mycket om det också. Att inte bara skjuta hårt, utan även placera puckarna, vilket vi ska få prov på senare. 152 km var det absolut hårdaste. Thomas Rodin har haft ett lyckosamt år, men idag var han dålig. Ja, där har vi ett bevis på då kanske att det gäller inte bara skjuta hårt utan även att sikta. För det, Thomas Rodin är ju en av de mest målfarliga backarna i elitserien så här långt i år. Och som vi ser här beror det inte på att han skjuter hårt. 128 km först och när han skulle ta revansch så ser vi faktiskt 127. Han fick en del applåder ändå. Ja, det var väl en snäll publik som gav honom de applåderna. Där ser vi då alltså att lag Nord äntligen tog två poäng. Både individuellt hårdaste skottet och sammanlagt hårdast. Sjödin var den som bombade hem den segern då. Ja, inte överraskad? Nej, det är jag faktiskt inte. Sydlaget var ju de som tog de två första grensegarna och ledde med 4-0. Och här ser vi då att Nordlaget har börjat tagga upp sig nu och börjar närma sig. Det är 4-2 till lag Syd efter tre grenar. Och resten återkommer vi med i periodpausen. Skills competition, det kommer en andra del i halvtidspausen. Vi ska se en geografisk
skylt på hur vilka klubbar som representerar syd och nord. I nord alltså AIK, Brynäs, Luleå, Södertälje kan tyckas lite konstigt, men så är det, och Timrå. Och så då i syd spelare från Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71, Linköping och Malmö. Och det är alltså elitseriens bästa spelare det här. Det har ni sett till, för det är ni som har röstat fram dem via era datorer, och nu ska ni få möta dem. Peter Modo. Daniel Henriksson, Luleå Hockey. Christer Olsson, Brynäs. Tommy Sjödin, Brynäs. Tjenare, Petter Nilsson, Luleå Hockey. Thomas Johansson, AIK. Janne Hoko, AIK. Rickard Lindner, Madde Hockey. Anders Burström, Luleå Hockey. Mattias Wagnadal, Modo Hockey. Mikael Wahlberg, Modo Hockey. Kim Ståhl, Modo Hockey. Peter Högard, Modo Hockey. Peter Larsson, SSK. Henrik Zetterberg, Timrå IK. Niklas Anger, AIK Hockey. Micke Johansson, AIK. Vad säger du då? Stefan Lyhåvud. Martin Gerber, Färjestad. Jan Axel Alvara, Frölunda. Thomas Rodin, Färjestad. Mats Trygg, Färjestad. Björn Nord, Djurgården. Magnus Johansson, Frölunda. Niklas Andersson, Frölunda. Stefan Pettersson, Linköping. Nils Ekman, Djurgården. Mikael Hanola, Malmö. Jampa Davi, Djurgården. Uffe Söderström, Färjestad. Jörgen Jönsson, Färjestad BK. Johan Lovsson, HV71. Singel. Ja, det verkar ju som vanligt. Stefan Liv spexar och Björn Nord ser trött ut. Han gör det. Ja, det gör han. Inte på isen då. Så att, det där är mycket, mycket viktigare. Men det är ett kroppsspråk, va? Mm. Och om du tittar på Björn Nord på isen så är det energi han. Om du får tänka efter lite, saknar du någon? Nej, det gör jag nog inte specifikt. Möjligtvis på Påvik, som jag har en personlighet. Men annars tycker jag att de representerar väl representerar det här. På Påvik som var tvungen att tacka nej SSKs backrese. Annars, hur mycket tänker du på OS i dagar som dessa? Är det hela tiden, eller? Nej, det finns en massa andra aktiviteter. Idag ska vi tänka på All-Star-matchen och Skills Competition på Globen. Mm. Då lämnar vi till våra två ciceroner i kommentatorshytten, Johan Edlund och Håkan Loob. Tack för det, Max. Vi sitter och väntar på matchen. En match utan påtaglig när. Det är inte så viktigt att vinna, utan det är mer att bjuda på glimten i ögat och visa lite konster. Ja, absolut. Jag tycker det är ett mycket trevligt inslag i svensk hockey att vi får såna här matcher också. Vet du vem jag tycker mest synd om? Ja, jag har en aning. Förutom dig att du får sitta med mig. Ja, Målvakterna? Ja, de brukar bli hårt ansatta. Ingen hjälp alls. Mycket skott. Mm. Strax nedsläpp i matchen mellan lag Nord och lag Syd. Sitt kvar framför apparaterna. Grasov. Sportbladet. Och V75. Välkomna tillbaka till Globen i Stockholm. Det är dags för årets All-Star-match i ishockey med de största stjärnorna från vår elitserie på isen. Det är uppdelat i två lag. Lag Nord som spelar i vita tröjor och lag Syd följaktligen i rött matchställ. Och vi ser att karaktären på publiken är under 18 i alla fall. Det är kul. Ja, det är ju, kan man säga, våran framtid, både i samhället och kanske även på hockeyrinkarna. Så det är väldigt viktigt att ungdomarna får se ett sånt här jippo med skills games och en liten del av matcherna, så att säga. Vi kommer få se väldigt mycket spel, individuell skicklighet, inte så mycket taktik och system. Är inget system egentligen, mer än att det ska framåt. Ja, exakt, gör så många som vi orkar. Strax för nedsläpp. Vi tittar in i båset hos lag Nord temporärt och ser ungdomar som har trivsamt med god dryck. Ofta också iklädd sitt föreningsmatchställ. Ja, och det är intressant att se att det inte bara de två Stockholmsklubbarna som representerar bland publiken, utan det finns även utifrån landet. Och man håller på, i princip kan man säga att det finns representanter på alla 12 lagen här, så det känns jättekul. Här sitter
killarna från den södra landsändan. Och man ser i ögonen att det här är inte så viktigt att vinna, utan det här ska bli kul. Ja, det gäller att visa upp sig för den offensiva sidan och försöka få till det och göra några pyts. Spelet är igång. Lag Nord har pucken genom AIK-backen Thomas Johansson. Peter Högard, Nordspelaren, är en av tre anfallsmän. Andre back är nio, Petter Nilsson i Luleå. Här läge nu. Weinhandel spelar det helt galet. Mattias Weinhandel som är kedjespelare tillsammans med Henrik Zetterberg och Peter Högard i första formationen för lag Nord. Här är Jörgen Jönsson, elegant in framför. Men Peter Hirsch lyckas klara det. Här Eklund från Linköping sist på pucken. Ja, det öppnar upp sig direkt med några långa passningar och man ser att det är inte många backar som vill spela back i den här matchen, utan här vill man bli lite grann matchens lirare. Andra formationerna inne. Anders Burström, 21an från Luleå, med pucken. Bakom Peter Hirsch som står i lag Nord, vi har Stefan Liv i mål i den andra kassan. Burström med bra fart under skridskorna. Luleås speediga anfallare, så blir han av med pucken. Janne Hook och AIK-backen lyfter in den tillbaka till Burström. Här kommer då lag Syd. Janne Hoko, backpar med Rickard Lindner, Modo, Slovakien. Här då läge möjligen. Skott! Utanför av Björn Nord. Ja, vi kommer inte få se många avblåsningar, utan det kommer att gå jätte här. 51an Mikael Johansson från AIK blir av med pucken. Ulf Söderström, elitseriens poängkung nummer 11 i rött. Med hjälp av en annan Färjestadspelare, Mats Trygg. Peter Larsson, 52an i vitt, får checka. Här läger möjligen Magnus Johansson, får tyvärr pucken på skridskon. I ett annars ganska bra läge. Niklas Anger. Mikael Johansson. AIK-spelare i samspel här. Mikael Johansson som faller. Man ser ju att så fort det ena laget blir av med pucken så blir det nästan så att det nya laget får nästan ett friläge mot målvakten. Det är väldigt öppet spel. Burström. Henrik Zetterberg från Timrå blir av med pucken. Per Eklund i bra läge. Så spelar han och det är snyggt. Det är Jörgen Jönsson som gör matchens första mål efter 2:36. Ja, det är mycket bra gjort av Per Eklund, Linköping, som speedar upp på kanten. Åker ifrån sin försvarare, spelar, lirar över till Jörgen Jönsson som inte gör några misstag. En mycket fin passning från Pelle Eklund. Som accelererade från Henrik Zetterberg som såg ut att sida på under fredarna. Ja, men jag ska veta att Per Eklund är väldigt mycket drag under sina skridskor, så att det förvånar mig inte riktigt. Men det är klart att Zetterberg inte är van att hamna i den där situationen. Jörgen Jönsson, OS-klar, en av elitseriens allra bästa spelare i ditt Färjestad. Han betyder mycket även om han inte är så väldigt spektakulär. Här läger igen, här är Eklund. Ska han skjuta själv den här gången? Det är hjälp av Nils Ekman. Eklund och Lindner bryter. Hoko. Janne Hoko. Då har man matchens första målskytt här, Jörgen, och chefen Håkan Lob sitter upp och sa att du gjorde inte ett enda misstag på den passning du fick. Nej, det var inte så svårt heller. Han verkar inte ha så höga krav på dig när det gäller din kapacitet. Nej, jag tror han har låga förväntningar på mig. Det är skönt att spela avslappnat. Skönt att ha att chefen har låga förväntningar. Du, hur känns det här ute? Är det fart på tillställningen? Ja, lite trevande start, men det blir bättre fart i alla fall. Det är säkert att det blir. Kämpa på. Läge här för lag Nord att kvittera möjligen.
En bra räddning på Tommy Schorins skott av Stefan Liv. Mitt läge Liv vet vi är en oerhört kompetent målvakt. Ja, jag tycker man kan gå så långt så att han borde ha varit nominerad till OS här faktiskt. Även fast han där skulle ha spelat tredje målvaktsrollen och knappast fått stå en match. Ja, man tycker måste visa att någon har gjort någonting riktigt bra. Framförallt här i Sverige som ändå Stefan har gjort, att man vill satsa på honom. Då kommer Nord igen. Syd igen med skott och räddning från Hirsch. Returen här då. Ja, det är en ny fenomenal räddning av Peter Hirsch. När Mats Trygg var framme. Zetterberg når inte pucken. Magnus Johansson är först. Den spelskickliga Frölundabacken. Liten tillväxten men stor i spelet. Ja, mycket is. Framförallt också ett väldigt bra skott. Och en decimeter till på honom och han hade helt klart varit ett prospekt för NHL. Weinander sökte Zetterberg. Vi minns deras eleganta samspel i Sweden Hockey Games i slutet av förra året. Zetterberg här med pucken. Tänk mot Thomas Johansson, Burström framme. Zetterberg vill nog visa att han är en väldigt individuellt skicklig spelare och kan göra väldigt mycket på egen hand. De här spelarna vi måste försöka få fram. Mikael Wahlberg, passningskungen i Mod och tappar pucken. Väldigt mycket Modo-spelare med på isen. Dominans av Modo och Färjestad i respektive lag. Ja, ligger väldigt högt upp i serien så det är klart att då kanske man syns mer och får lite mer positiv press. Janne Hukko med en lång passning som fick Kim Ståhl att ramla. Christer Olsson nummer 66, Brynäsbacken inne. Stressas av Jörgen Jönsson och så kommer Nils Ekman dit också. Björn Nord stoppar upp pucken, spelar till Jönsson som har skottläge och skjuter mål igen. Ja, det är sådär när man kan spela utan press. Då blir det rätt mål. Jörgen Jönsson igen. 0-2. Ja, väldigt fint gjort av Björn Nord som hittar Jörgen i slottet. Och, ja, Jörgen har ett väldigt bra skott som han använder lite för lite. Så här ser vi en handledare som Hirsch är chanslös på. Men ett bra jobb av Björn Nord in vid sargen in i slottet där man vill vara som forward och få de bästa vinklarna så att säga, mot målet. Jörgen Jönsson som har gjort 18 mål under seriespelet för Färjestad, totalt 34 poäng. Stefan Pettersson, Linköpingskillen via Burgaven. Här läget för Björn Nord som tappar på att få tillbaka den igen. Av Niklas Andersson, 24 i det röda laget från Frölunda. Lite väl osjälviskt att spela pucken där istället för att försöka verkligen att sätta den i kassen själv. Det hade blivit snyggare. Ja, vi letar kanske. Killarna letar väl efter de snygga grejerna här idag så att inte klaga för mycket på dem. Hardavi. Här kontringsläge nu. Weinhandel är först på pucken. Går direkt in mot Liv. Och så är det en utvisning. Ser man på, men pucken är i mål. Därför blir det ingen utvisning. Roger Öberg, domaren, hade höjt höger armen men förgäves. Reducering 1-2. Ja, det är Weinhandel som speedar på kanten. Bryter in och som du säger, Johan, så är det en avvaktande utvisning. Men sen är det Burström som trycker på sitt sedvanliga sätt och trycker in. Ja, nästan alltihopa i buren. Ja, Liv ger Burström några fina kommentarer där. Vart ska du? Ja, det var en arbetsinsats av Anders Burström. Luleå och Anders. Född och uppvuxen i Luleå. Gjort 12 mål under elitseriespelet.
Magnus Johansson. Så där ska det se ut. Backen Magnus Johansson. Ja, vi pratar om individuell skicklighet och här får vi ett prov på att även en svensk hockeyback kan göra fina grejer. Lurar sin back han möter och så sprättar han upp den i krysset. Otroligt fint mål av Magnus. Ingen tillfällighet att han toppar poängligan för backarna i elitserien. Han gjort 31 poäng, varav 11 i mål. Ja, nu gör han väl de flesta ifrån blå linjen i powerplay och så, men ja, kan han fortsätta göra sådär så får svensk hockeypublik njuta av honom i framtiden här också. 3-1 efter 7:59 för Logsy. Och Challe har fått besök mellan båsen. 3-1-skytten Magnus Johansson Frölunda. Hur är det att spela back i en sån här match? Ja, det finns nästan inga backar i en sån här match, känns det som. Det är mest anfall som gäller. Gör du fler mål? Ja, jag är glad att jag har gjort ett, men vi ska vinna det här i alla fall. In och salutera grabbarna, ni leder med 4-1 nu. Johan, varsågod. Därför att Nils Ekman, bohemen från Söder, har gjort 4-1 för lag Syd efter 8:21. Och så tittar han på reprisen, nyfiken. Efter lite bök fram på målet, Per Eklund inblandar det målet också. Nisse står där han brukar göra och sätter dit den. Han behöver ju inte använda så många skott för att göra mål. Nils Ekman, en riktig profil i elitserien, en sån som man verkligen gillar att titta på. Ja, han har en enorm teknik och han betyder väldigt mycket för både svensk hockey och framförallt för Djurgården. Kom in för den här säsongen från Tampa Bay, tillhör numera New York Rangers organisation och det skulle väl inte vara någon överraskning om man spelar i NHL kommande säsong. Nej, det var väl stora diskussioner då innan han gjorde klart med Djurgården vart han egentligen skulle spela. 4-1 för lag Syd som har ett bastant grepp om det här. Jan-Axel Alavara, nummer 5, är Frölunda-backen med pucken där. För hjälp av Niklas Andersson, en annan Frölunda-spelare. Och så sökte han Johan Davidsson. Här är en annan HV-spelare. Stefan Liv. Vars svaghet man kan säga var just det han visade spelet med klubban. Ja, vi såg lite grann på skills också. Eller att han är lite taskig på rören också när han trampar till. Lätt för att ramla. Så det behöver man träna på. Man är ju ung så han hinner. Ulf Söderström, passningsgeniet. Det är en elegant macka han lägger upp. Pardavi. Både som var sist på pucken sökte Mika Hanola, Malmö spelare nummer 51. Här Hanola med pucken. Björn Nord. Pardavi mot Lindner. Du ska vara åker. Hanola. Det är elegant spel och det är Magnus Johansson som vid bortre stolpen sökte just Pardavi. Peter Högard. Oj, en avblåsning. Ja. För annat än mål. Offside. Efter 10:24. Domare i matchen alltså. Öviksbon Roger Öberg för dagen klädd i vit hjälm. Av någon anledning. Kanske glömt till någon Norge. Ja. Peter Larsson. 52-an. Så tappar Tommy Sjödin pucken. Friläge för Syd. Ekman. Han försökte göra en Beljavski här så det lyckades inte riktigt. Så. Men det visar henne på god teknik att komma i hög fart, lägga pucken mellan benen och försöka sprätta upp han. Jag skulle inte rekommendera de som inte riktigt har det här med tekniken i sig. Det är rätt att bryta benen av sig om man försöker se på dem. Beljavski, det var alltså Alexander Beljavski i Björklöven som gjorde sådär i match i den norra allsvenska. Nej, ska inte ha någon icing här. Inte målvakten stoppa pucken istället. Ja.
en livtränare kanske med det här spelet med klubban puck. Jörgen Jönsson, Eklund. Jönsson igen, Eklund, Hirsch, och så är det väl självmål nästan. Ja, det är Pelle Eklund som forcerar in den. Och nu har här Eklund från Linköping varit inblandad i tre av målen här och ett mål och två assist. Och han är där framme och är hit. Först en gång och så trycker han in returen. Återigen i närkamp med Henrik Zetterberg. Först är Thomas Johansson som blir av med pucken här till Jörgen Jönsson som spelar till Eklund. Och sen vassare, hetare än Zetterberg. Per Eklund som vi minns kanske allra mest från en sektion i Djurgården där han gjorde massvis av mål. Ja, det är en renodlad målskytt egentligen och väldigt vass framåt. Bra skott. Har i år gjort 13 mål för Linköping. Kom från Krefeld inför den här säsongen. 5-1. Niklas Andersson. Pettersson sökte Alavara. Petter Nilsson. Kim Ståhl har med sig högert. Ståhl skjuter själv. Davidsson. Johan Davidsson från HV71. Björn Nord. Var det någon tackling? Oj! Var det någon tackling än? Ja, jag har sett det in. Ja, vi kan inte förvänta oss, som vi sa inledningsvis, att det ska vara så mycket tackling, utan det är väldigt mycket individuell skicklighet. Så får Stefan Liv göra en räddning också. Ja, Liv har ju inte utsatts för speciellt mycket. Hirsch däremot har fått ta emot en hel del skott och framförallt svåra lägen. Ja, jag står med Daniel Henriksson här. Daniel, du ska in i nästa period och ni ligger under med 5-1. Kanske läge att stoppa in dig redan nu? Jag tycker Hirsch har gjort det bra faktiskt. Han har haft lite taskig hjälp på backarna bara. Finns det några backar där ute? Som vi spelar nu så är det fem offensiva spelare i alla fall. Där gör Hirsch en bra räddning här. När du kommer in, kör du back då de andra fem anfall? Ja, förmodligen. Johan och Håkan, varsågoda. Reducering för lag Nord. Mikael Johansson från AIK är det som gör lagets andra mål efter 12:58. Ja, man kan nog säga att han lurar Liv ganska rejält genom att... Jag vet inte om det var riktigt meningen att han skulle missa det första skottet, men hur den var så gick Liv på den och sen var det bara att slå in han i tom kasse. Ja, är det meningen så är det ju ytterst elegant. Ja, då är det världsklass. Ja. Mikael Johansson i AIK alltså. Skånsk av ursprunget från Ängelholm. Som har varit en stor överraskning för just AIK. Jag tror inte att man förväntade sig att han skulle ligga i toppen på skytteligan. Här kommer ett läge för Syd. Ekman gick på skott. Hade möjligen kunnat spela till Jörgen Jönsson om han haft lust. Zetterberg. Ja, svårt att säga en Djurgårdare passat till en Färjestadare kanske. Nej, inte med tanke på de senaste veckornas matcher i alla fall. Petter Nilsson, straffspecialisten från Luleå. Nytt på mot ett läge för Syd. Jönsson och Mies Eklund. Hirsch klarar. Så kommer nästa anfall. Anders Burström ensam. Inte förbi Björn Nord. Wahlberg. Här får vi en ny avblåsning. Peter Hirsch, målvakten som inte bara är Danmarks bästa målvakt. Nej, inte näst bästa heller. Nej, han är 1, 2, 3, 4, 5. Vad jag har hört så. Han är den enda som blir uttagen. Han får även spela när han själv blir skadad. Modo som väl har elitseriens mest kompletta målvaktsduo i Peter Hirsch och Tobias Lundström. Ja, det är väldigt sällan det går. Hoppsan. Vi får se ett mål till här och det är Jan-Axel Alavara, Frölunda-spelaren, som lyfter in pucken lite lös mot mål och vet inte om Hirsch var skymd i det här läget, men inslankt den.
gammal heligt dragskott som går rakt i mål. Du var inne på ett resonemang kring modemålvakterna. Ja, det är ett av de få lagen som har klarat av och har just en duo som ska hela tiden turas om här och spelar. Och man spelar i princip, kan säga, spelar två matcher så får nästa målvakt ta över, och det är väldigt ovanligt om man klarar av det. Hirsch har stått 25 matcher, de övriga alltså Tobias Lundström, knappt 20 stycken på honom. Spexan liv. Kom igen, Richie! Styrning av lagkamraten Björn Nord. Lampardavi, Ulf Söderström. Kommer pucken till Henrik Söterberg. Handpassning är blåst av Roger Öberg, som är framröstad av elitserietränarna till den här uppgiften. Ja, Roger är en väldigt duktig domare, så att det var han gjort sig för sent av. Weinhandel till Söterberg. Liv håller igen. En lite överraskande skott från Zeta då. Zeta som jag tycker är den mest talangfulla spelaren som vi har fått fram på många år. Egentligen får vi nästan gå tillbaka till Foppa för att hitta en sån talang. Men överraskande att han skjuter, säger du. Han skjuter näst flest skott av alla i elitserien. Det är bara Brynäs Tom Bissett som är värre med bössan. Jag tänkte mest i den här matchen. Okej. Däremot kan man väl diskutera effektiviteten som Söterberg har. Han gör alltså mål vart 22 skott. Var det 7 fullträffar för Timrå? Jag är inne lite grann på Nisse Ekman som väl förmodligen har den bästa procenten i hela elitserien. Gör mål vart fjärde skott ungefär. Det är skillnad. På andra sidan har väl Söterberg en annan roll också i sitt lag än vad Ekman har i Djurgården. Jag tror det är viktigt att nämna att det är precis så. Fyra minuter kvar av period nummer ett. Ställningen är 2 för lag Nord, 6 för lag Syd. Det är lag Syd som har pucken om Ulf Söderström. Inte så väldigt snabb på skridskorna, men med en härlig blick för spelet. Magnus Johansson är en annan. Jan Parda, vi håller i pucken, gör det elegant. Nu snurrar de röda idsket runt de vita. Magnus Johansson, och så blir det en utvisning. Magnus Johansson omkull. Ja, Söterberg som är lite frustrerad, tror jag. Hans lag lirar under med 6-2. Och den snurren gillar han inte riktigt i försvarszon, så han gav sig på Magnus Johansson och fick sätta sig 2 minuter för en tripping. 21 år gammal är han, Henrik Söterberg, född i Njurunda söder om Sundsvall och OS klar. Sverige spelar första matchen den 15 februari mot Kanada i Salt Lake City. Den som fick flest röster av alla anfallsspelare, 659 stycken. Ett gott tecken. Och ännu röda laget en man mer, så vore det konstigt om man inte gjorde mål. Under powerplayet lämnar vi till en av Arbogas stora söner, förutom Christer Olsson, Fredrik Olofsson. Det tackar för Johansson. Sitter med Hardy Nilsson som tänker följa den matchen. Ja, den ser ut som det brukar göra. Och tröstar med att de flesta spelarna ser betydligt bättre ut om det är högre tempo än vad det är här. Men, ja, du ser inte så där våldsamt imponerad ut. Nej, men det, syftet är väl kanske inte att briljera, det är väl att ha kul på isen. Det har ju gått nog. Men någon hardy hockey är det inte? Nej, det är det inte. Johan? Vilken är definitionen av hardy hockey?
Ja, det beror sig på hur man ser på det. När han var som spelare eller som tränare. Som spelare. Som spelare, då förstår jag att han hatar det här. Han var ju på liv och död varje gång. Mål av Nord i numerärt underläge. Kommer att bli bortom för hög klubba. Roger Öberg tyckte inte att det såg riktigt fräscht ut där, så han dömer bort det. Som veteranen Peter Larsson, 33 år gammal fixare. Södertäljes främsta anfallare med 34 poäng. Ja, det kan man tydligt säga att den är, klubban är över ribban, och då ska ju domaren blåsa, oavsett om det är All-Star-match eller om det är Elitserie-match. God bollkänsla visar han i alla fall upp. Ja, det är en jättestor tekniker, Peter Larsson. Hallavara spelar till Björn Nord som tar pucken utanför. Niklas Andersson till Djurgårds Nord. Hallavara. Johan Davidsson. Kommer till Line där. Så är Log Nord 5 utespelare. Zetterberg direkt med puckkontakt till Larsson. Fredin tappar pucken och 3-1 nu för Log Syd. Pettersson, Johansson och skott av Davidsson i stolpen. Pettersson från Linköping, nummer 78. Lyckas inte hålla kvar pucken i zon. Zetterberg. Larsson. Petter Nilsson med skottet. 45 sekunder kvar av första perioden denna All-Star-match mellan Lag Nord i vita tröjor och laget Syd i rött. Och det är Syd som leder med 6-2. De har sett lite piggare ut, och framförallt tycker jag att Syd har lite mer teknik än vad Nord har. Skulle Nord kanske behöva gå över lite grann av powerhockey, men som sagt, i en årstadsmatch så kanske inte det man första man tänker på. Petter Nilsson möjligen med sista skottet då. Den släpper till Thomas Johansson som skjuter livstyr ut pucken. Första perioden är slut. Och vi vet att lag Syd leder med 6-2. 8 mål under de första 20 minuterna och avblåsningarna var mycket, mycket få. Du har räknat, vet jag. Ja, det kom fram till att det var 13 avblåsningar, varav 8 var för mål. Så att men så är det en sån här match. Vi ska inte förvänta oss någonting annat, utan vi ska titta på istället individuella prestationer. Och vi har 2 fina mål av Jörgen Jönsson som kanske toppar det. Mm. En enda utvisning. Henrik Zetterberg drog på sig den efter att ha blivit lite uppsnurrad av Magnus Johansson. Det var förstås inte meningen att haka honom. Det var kanske så att klubban fastnade under skridskorna. Ja, men det är ju skönt att vi kan föra det till protokoll att det var en utvisning också. Hoppet är förstås inte ute för Nord som har ytterligare 20 minuter på sig att vända underläge. 6-2. Och någon spelare kommer säkert att utmärka sig i den andra perioden med någon riktig läckerhet. Sitt kvar framför rutan. Vi är tillbaka om en liten stund. Sändningen. Nils Ekman, Djurgården. Det är skönt att spela i ditt lag idag. Ja, vår kedja har haft lite flyt. Puckarna, det är inte någon världsklass på försvarsspelet direkt. Så vi har stått framför mål och bara petat in returerna. Men behöver man verkligen ha försvarsspel i hockey? Det är nödvändigt för att vinna. Det är det. Men har man tillräckligt bra offensiv och spelare som dig, då behöver man inga backar. Ja, man kan ha några som avlastar en lite, som passar upp puckarna till oss. Har ni roligt där ute? Mycket kul, riktigt kul. Har ni några S i bakfickan eller rockar med säger man som ni kan plocka fram inför den andra perioden här och verkligen sätta spiken i kistan för det andra gänget? Vi har inte diskuterat några speciella uppspel eller någonting. Vi tänkte bara mala på, kanske gå på och tackla lite hårdare nästa period. Okej, vi får se hur det går. Vi lämnar upp till Max uppe i studion. Tack så mycket för det. Ett mål ifrån Nils Ekman. Nils Ekmans Syd som alltså leder med 6-2 emot Nord. Vad tycker du om den första halvan av matchen? Det är bara 2 perioder.
precis som det ska vara. Massor med finesser, individuella prestationer, snygga mål, snygga passningar. Det som är svåra hockeyteknik. Mm. Vill du titta på... Ska vi se. Vad tycker du om Henrik Zetterberg? En utvisning, det är lite viljan då. Jag tror inte han tar allt för hårt på den utvisningen. Där är han lite frustrerad för han har inte fått låna pucken. För det har haft Syd haft hela perioden. Och det är ju också ett utslag i hur många mål de har gjort. Det är 6-2. Lite grann hur vi vill hoppas vi kan spela i OS. Få tag i pucken, ge inte bort den hållen inom laget. Mm. Du är inte orolig när någon närmar sig Zetterberg i en tackling? Inte alls, inte den här matchen. Det är ju inga tacklingar. Nej. Vad förväntar du dig andra perioden? Ungefär samma spel, lediga spel? Ja, det tror jag man kan förvänta sig. Även om Nord antagligen kommer försöka lite hårdare att få tag i pucken och göra lite jämnare åtminstone. Mm. 6-2 alltså efter den första perioden. Anders, annars, vad ska du göra fram till OS? När åker ni? Vi åker den 10:e och spelar vår första match den 15:e med den svenska delegationen då, åker den 10:e. Sen börjar då NHL-spelarna att strömma in den 12:e, 13:e och 14:e. Så inte mycket till normala förberedelser. Du berättade innan att ni har mer ett litet pingisbord. Absolut. En liten pingisboom i OS-truppen. Vi ska vara så svensk som det möjligtvis kan bli under sådana här förhållanden. Härligt. Vill du se andra delen av Skills? Jättegärna. Då tittar vi på den. Tar och tittar på målvakterna till att börja med. Utespelarna har fått visa upp sig. Målvakterna får också göra det i år ordentligt. Ja, i år har man också ändrat deras övning då. Att de får visa hur duktiga de är med klubban. Målvaktsspelet nu för tiden är mycket klubba också runt spelet. Att fungera som en form av extraback. Och sen var det lagarbete också. De jobbade ihop, passade till målvakten. Tog ner den, skulle skjuta över hela banan. Sen var det upp i en basketkorg. Som har ställt visen och det var ett stolpskott från Daniel Henriksson. Daniel Henriksson och Peter Hirsch, men man ser ju hur svårt det är verkligen här. Ja, och sen är det den saken också att det här gick ju på tid. Det var en tidstävling också, så att om båda lagen hamnade på samma antal träffar så att säga, så var det då tiden som avgjorde vilket lag det var som vann. Så det gick inte att stå och dröna med pucken allt för länge. De här målen att tvärs över, genomgående svårt och Hirsch har till och med svårt att blocka. Ja, den där är nog svåraste basketkorgen som stod där. Det var ingen som satte. Vi hade någon som satte vid hela banan och även någon som, ja, vi ser där. Ja, en passningszon. Som Hirsch satte. Och den här har man också ställt upp tre låtsasspelare som var lite i vägen också, som var ett störningsmoment för målvakterna. Det var lag Norde. En poäng skrapar de ihop på det där. Men Stefan Liv och Martin Gerber som fick prova för Syd hade ungefär samma problem. Ja, det här var intressant för det är väl de två bästa målvakterna i elitserien så här långt under säsongen. Så då skulle det kampera ihop och Stefan Liv började med att skjuta utanför. Tog det lite väl lugnt kanske för att hitta siktet ordentligt till basketkorgen. Misslyckades med den. Inte ens den här satte han, för det där var icke godkänt. Man var tvungen att komma mitt emellan alltså. Icke godkänt av Stefan Liv. Som koncentrerade sig, drog iväg pucken över hela isen och lyckades med liten marginal sätta en poäng. Det är skottet i alla fall. Vild glädje dessutom. Och som vanligt bjuder han på sig själv också. En underbar kille, den här Stefan Liv. Gerber med klubban, vad tycker du om det du har sett honom i seriespelet? Ja, jag har ju varit lite ifrågasatt han där. Det är väl en av de få svagheter som jag har sett hos honom. Men det här skottet var det bra skjuts i. Så att, jag kanske har fel där, jag vet inte. Men, han lyckades inte speciellt bra han heller. Nej, bra tryck har han, men precisionen var sådär. Precisionen är sämre och det är kanske det som har ställt till det också under matcherna. Han har dålig precision med sina passningar, vilket då ställer till det för utespelarna. Men... Inte heller han lyckades få in den i buren där. Nej. Men det var ju tid också så att 1-1 poängmässigt vart det tidsmässigt så var Nord faktiskt snabbare och tog... två välbehövliga poäng, 4-4. Jag tror att det var Stefan Livs slöseri med tid där som avgjorde. Det här är rätt kul. Hockeyskytte. Nu är det inte bara att pricka rätt, nu är det stafett här också. Lite skidskytte straffrundor om man bommar. Ja, hockeyns hyllning till Magdalena Forsberg och skidskyttet. Fyra masonit, eller frigolitskivor som ska skjutas ner. Man hade fem puckar på sig. Killarna fick hämta puckarna där. För varje missad frigolitskiva, en straffrunda mittzon. Där det blir trångt om plats. Det gällde att ta för sig. Ingen kroppskontakt var tillåten. Men
bestämd som han var, tog Mattias Vagnan den närmsta vägen och satt ut John Pardewi längst ut. Och det tjänade han 200 delar på. De bor ändå två var där. Peter Högard för Nord och Ulf Söderström. Söderström borde vara bra på det här, tycker man. Ja, Högard har ju också gjort mycket mål. Man kan säga att det är två riktiga skarpberättare som möttes här.